Välkommen, välkommen till Gullan Rullans äventyr nummer 81. Och vi fortsätter i den här filmen och njuta av vårt Visby. Vi besöker ruiner och en av våra favoritaffärer i Visby. Och där köper vi en liten maskot som ska följa oss på resorna. Häng med, får ni se. Vart har du varit, älsklingen? Jag har varit på toaletten på kräperiet och läst allting. Nu är det sol. Nu är det sol. Ja, det gillar vi. Nu vill skrollan hem och sova, tror jag. Undrar om man kan gå upp till tornet där. Jaha. Det är öppet, jag ser det nog. Men om du vill, då kan du gå upp för de trapporna. Och där uppe så är det jättefint också. Så får du en liten upplevelse där. Nej, jag vill sätta dig och vila. Ja, sätt dig och vila. Nej, jag ska gå in i kyrkan. Sen kan vi byta, får du gå in i kyrkan. De här skulpturerna som står ut. Det är lite Notre Dame-damiskt. Välkommen in. Tack, Svenska kyrkan. Fint att det är öppet nu. Oj. Thank you.
Mary, Maria, Jesus. Alla som har döpt säkert då. Fina. Orgelmusik. Jätteskönt här. Ja. Jag har tvungit att skugga för att den började hörsa så långt. Nu gick hon in där i kyrkan. Du fick inte följa med. Cykeln har jag vid kräperiet. Så den måste vi hämta innan vi smaskar i oss lite guteglass. Det är så fint när solen silar genom bladverket. Det är tur att allt ändå är ganska nära. Det var Doris du hälsade på, sa du. Va? Fick du ett litet sniff på Doris? Ja. Ja, luktar hon gott. Mm. Hon var rädd så hon var tvungen att skälla till. Jag bara löper om hon är en. Men jag tyckte hon hette, han hette Molly. Boris. Boris? Mm. Var den första en Boris? Nej, den andra var Boris. Så det hette Doris och den Boris? Den första var Doris. Nej. Du tror det. Nej, det tror jag inte. Jag tror hon var Boris.
Molly tyckte jag. Fast nej, det här är väl hane. Jag vet, det är därför jag tänkte att det var ett hennamn. Ja. I don't know. Hej då torget. Nu kanske vi inte ses på den här omgången mer. Eller så gör vi det. Ja, kanske. Mot guteglassen i alla fall. Här är Kavabarens utsikt. Det är fantastiskt här. Det är jättefint, tänker jag, att sitta på kvällen med lamporna och utsikten här. Det här var ju värsta fina utsikten. Nu blir det ett besök på Solkristallen. Det är ju faktiskt tradition att känna den lilla doften och beskyddas mycket som ska hjälpa oss vid körningen för mental klarhet och kommunikation och intuition. Ska vi hänga den här? Så. Nu har vi vårt beskyddarsmycke här. Perfekt. Kom en granne vi känner till. Det är Leo som kommer och ställer sig här. Här är loppet som hon ska springa. Tjena. Hej. Hej. Vill du komma in?
måste jag äta någonting. Så jag kastar ju mig en kall. Oh, hej, det där var ju hälsa. Bättre. Ja, vill du hälsa på dig ju? Ska du stå här? Jag tror att det får stå gratis på andra sidan, fast i och för sig är det fullt där kanske. Ja, jag ska kolla det. Jag behöver...